Ja, nu är grisens år äntligen här på ingående. Du tittar på EFN:s börslunch. Det är måndag den 4 februari. Det är alltså nyåret i Kina som jag refererar till. Vi lägger hundens år bakom oss. Det här firandet föranleder stängda börser i Kina. Däremot så har vi också positiva signaler från Vita huset rörande handelskrigsförhandlingar mellan Kina och USA. Vi noterar ett svalt investeringshumör i eurozonen. Statistiken som kom in nu på morgonen. Och så noterar vi att Super Bowl tydligen var supertråkigt enligt sociala medier. Idag ska vi prata hälsovård. Och det är ju långt ifrån tråkigt. Och det gör vi tillsammans med våra gäster Susanna Udmark och Mattias Häggblom. Varmt välkomna. Tack. Och ett speciellt varmt välkommen till dig, Gunilla Osvald, vd för BR Arctic. Tack, roligt att vara här. Ni har haft en fantastisk resa på börsen. Ni noterades 2017 och haft en fantastisk resa på börsen. Och idag kom ni med en nyhet också så fick aktien stiga med drygt 10%. 15%. Dagens vinnare alltså. Vad är det som har hänt? Vad har hänt? Eisai hade sitt kvartalsrapportsläpp här i morse. När de då berättade om att de tar nya steg med band 2401 eller ytterligare steg. Och de berättar att de inleder bekräftande studier, en fas 3-studie. De rapporterade också ifrån myndighetsinteraktioner som de har haft i USA, Europa och Japan. Och där de då bekräftar att de har fått stöd från myndigheterna vad det gäller fas 2b-studiens robusta resultat. Som båda har visat på en stark effekt hur man tar bort amyloid från hjärnan. Och kliniska effekt och med en god säkerhetstolerabilitetsprofil. Så den studien kan bedömas som viktig i en registreringsansökan. Så att då har de nu berättat att de kommer att göra en fas 3-studie som är bekräftande studie. Och att det skulle kunna vara tillräckligt för ett godkännande. Och vad har det för bäring på er att den här japanska jätten rapporterar detta? Ja, det är ju Eisai som har licensierat band 2401 i Alzheimers sjukdom. Och det är ju de som driver hela programmet och delar på kostnaden med Biogen. Och vi är med i Joint Steering Committee, Joint Development Committee, men vi har inga egna kostnader för programmet. Utan vi får milestones vid olika tidpunkter och förhoppningsvis royalties när det kommer till marknaden. Jag måste ställa en dum fråga till. Vad är en milestone? En milstolpsbetalning. Okay. Ja. Så det här är bara uppsida för er. Ni åker med i medvinden. Vi åker med. Men de betalar forskningen, ni har inga kostnader. Ja. Jätteintressant. Stort grattis. Om man berättar om er själva, så att säga, ni är inte bara aktiva inom Alzheimer. Kan du sammanfatta? Ja, BioArctic är ju ett forskningsintensivt biofarmabolag. Vi jobbar med tre områden där det är stort medicinskt behov. Det är Alzheimers sjukdom och då är det sjukdomsmodifierande behandling där band 2401 är det som har kommit längst. Vi har fyra andra projekt också i Alzheimer. Sen har vi Parkinsons sjukdom där vi har ett stort samarbete med AbbVie och där vi är på väg in mot kliniska prövningar under det här året. Och där vi då fick klartecken i slutet på december, 14 december, så blev licensen klar. Att de tog licensen på hela vår alfasynuklein antikroppsportfölj. Så vi väntar på en god milstolpsbetalning där med 50 miljoner dollar, alltså ungefär 450 miljoner svenska kronor på väg in. Och sen har vi kompletta ryggmärgsskador där vi driver en fas 1, fas 2b-studie där vi är på väg in i fas 2 under året. Så att under året fas 3 i Alzheimer, fas 2 i ryggmärgsskadeprojektet och fas 1 i Parkinson. Spännande år framöver. Jättespännande. Vi ska släppa loss våra gäster från kvalificerade frågorna. Men kan vi inte njuta av kursgrafen först bara? Dagens uppgång på 10-15% någonstans ser ut som en liksom marginell uppgång när man snackar BioArctic. Ni är vana vid stora kursrörelser. Får gratulera till det. Mattias, kan inte du ta första? Ja, nej, men jättegärna. Grattis till avancemangen idag. Och det fanns en skrivelse speciellt som lockade mitt intresse där man i releasen pratar om att man fortsätter att utforska möjligheten till ett accelererat godkännande. Det låter som att det inte nödvändigtvis behöver inkludera en till fas 3-studie. Men sen var man inte mer specifik än så. Hur skulle ett sånt scenario kunna se ut? Ja, vad Eisai sa i morse var att de jobbar på olika scenarier för någon form av tidigare godkännande. Och det kan vara flera olika varianter, men jag kan inte kommentera någon av de varianterna. Utan man måste förstå att det här är inte något som kommer finnas på marknaden imorgon. Utan nästa viktiga steg är att starta den här bekräftande fas 3-studien. Oavsett så är det det viktiga nästa steget. Och sen så finns det olika scenarier som man kan jobba vidare på. Och se om man kan få någon form av tidigare godkännande. Susanna?
Roche meddelade nyligen att de lägger ner sitt projekt inom den här verkningsmekanismen. Kan du förklara lite hur skillnaderna ser ut? För det har blivit ganska mycket diskussioner om vad får det här för bäring då på andra projekt inom samma område. Alltså man måste förstå att olika verkningsmekanismer skiljer sig åt. Och även inom antikroppar så skiljer det sig åt också. Och Roche har ju haft två fas 3-program. Det ena var crenezumab som de nu meddelade att de stoppar fas 3-programmet. De fortsätter dock i mera preventionsstudier med crenezumab. Och de fortsätter med gantenerumab som är deras andra projekt som är i fas 3. Crenezumab skiljer sig en hel del från BAN2401 vad det gäller verkningsmekanismen. Där BAN2401 går på de giftiga felveckade protofibrillerna av amyloid beta. Det andra är viktigt att se. BAN2401 har ju visat på starka fas 2b-resultat som visar på att man tar bort ordentligt med amyloid från hjärnan. 81% av patienterna i högsta dosgruppen konverterade helt ifrån amyloidpositiva till amyloidnegativa. Och man hade en klinisk effekt på flera olika kliniska mätskalor och en god biverkningsprofil. Crenezumab har inte visat på några starka fas 2-resultat och har inte visat på att de kan ta bort amyloid i hjärnan. Så man måste särskilja projekt från projekt. Och det är kliniska data som vi slutligen kommer att visa vad som fungerar. Absolut. Stort tack. Tyvärr hinner vi inte mer än så idag. Men tack så mycket för att du kom hit. Och grattis till framstegen idag, Gunilla. Tack så mycket. Tack. Ska vi titta lite på en Arjo kursgraf, Nina? Det tycker jag vi ska göra. De kommer med rapport idag, klockan 1. Jag har förstått. Men handlas upp ett par procent här under dagen också. Och upp 16-17% hittills i år. I år. Mattias, vad ska man säga? Höga förväntningar? Ja, dels har ju januari varit en väldigt bra start på börsen generellt sett. Jag tror att vi får gå tillbaka till 1987 för att hitta en liknande bra start, åtminstone i USA, för S&P. Men sen är det ju spännande fenomen med spin-offs som ju Arjo kommer ut från Getingen där man köptes upp, jag tror 1995, då man tog in Arjo. Sen så var det en av tre divisioner inom gruppen. Och för ett par år sedan då tog man beslutet att spinna ut det. Och det har ju fått ett ökat fokus förstås för ledningen och styrelsen, en egen separat styrelse, att fokusera på det här och driva det. Och vi behöver se tecken på att organisk tillväxt, som har varit deras huvudproblem, börjar komma tillbaka. Håller tummarna för Geting också, som har vänt upp sen sin rapport. Och apropå rapporter, du har med en liten global sammanställning. Just det. Rapportsäsongen för vår sektor drog igång för lite drygt 2 veckor sedan. Och sammanfattar man utfallen så här långt så är det ungefär hälften av bolagen inom läkemedelssektorn och medtech-sektorn som har rapporterat. Det är de blå staplarna. Det är de blå staplarna, precis. Medan underlaget för biotech och service är lite lägre eftersom de inte riktigt har kommit igång med sin rapportsäsong. Men det man kan se tydligt är ju att majoriteten av bolagen slår marknadens förväntningar både avseende försäljning och vinst. Så det är bra fart i den här sektorn överlag. Sen om man tittar på utsikterna för 2019 så säger de flesta bolag att de upprepar det man har sagt tidigare. Så egentligen inga förändringar. Och det är väl det som också gör att kursrörelserna har varit ganska så modesta. Svagt positiva men inga stora reaktioner. Mm. Vi har med nästa bild ser vi hur aktierna då reagerar. Ja, precis. Det var det som jag hänvisade till. Just det. Några reflektioner över att tjänster och services har gått så starkt? Är det för att det är så få bolag så att det blir lite svängigare? Dels är det väl det, men sen var det en sektor som gick ganska dåligt i december tillsammans med mycket annat. Och medan biotech till exempel har återhämtat sig väldigt starkt i januari så har services inte gjort det. Så att, ja, det var ett uppdämt behov där. Mattias, det var ju några veckor sedan nu, men du var ju på amerikanska västkusten på den här gigantiska mässan som är branschens höjdpunkt. Har du något väldigt koncis bedömning på humöret i branschen? Är det... Nej, men jag skulle säga att en stark 4 av 5. För att det råkade sammanfalla också med dels Bristol Myers köp av Celgene några dagar före och på morgonen när kongressen började så presenterade Eli Lilly ett stort bud på Loxo Oncology, ett mindre teknikbolag, men likväl 8 miljarder dollar i deal value. Så att det är klart att folk var ju liksom ganska upppumpade jämfört med hur nedtryckta i skorna vi var i december.
Deals, deals, deals. Det är en annan snackis i branschen. Ja. Alla företagsaffärer. Ja, nej, men det blir det. Ja. Och man har valt lite olika strategier, de stora läkemedelsbolagen. Precis. Vi pratar ju ofta om vem som har köpt vem och hur mycket transaktioner det varit. Men jag tog med ett par bilder som visar på hur några av de här stora bolagen har vuxit fram. Och ett av bolagen som har varit bäst historiskt sett med forskningsproduktivitet och bedöms av många som har den bästa pipelinen är Roche. Och den här bilden som jag tog med visar helt enkelt att under de dryga 100 år som Roche har funnits så har det egentligen inte hänt så mycket i det här evolutionsträdet. Genentech var länge ett dotterägt bolag och sen tog man in det och Intermune var en ganska liten affär för ett Roche i alla fall, men det har varit ganska ostört. Men en fusion var 33 år alltså. Ja, någonting sånt va. Och men tittar man på till exempel bolag som då ofta kommer sämre ut i den här typen av bedömningar för forskningsproduktivitet, vilket är viktigt för att få en bra kursutveckling, Sanofi respektive Pfizer, så har vi två bilder som då ser man att det är ett gitter av transaktioner som har skett här. Och är man då anställd forskare i de här bolagen så är man ständigt i integration och förändring. Och det är inte säkert att ens forskningssajt kommer finnas kvar. Och man funderar på mycket annat än att försöka hitta nästa breakthrough vad det gäller liksom innovation och läkemedel, oavsett beroende på vad man forskar kring. Jag tycker det är liksom, den här rapporten kom förra veckan och jag själv, det är känt att Pfizer är väldigt acquisitive, att de är väldigt liksom förvärvsorienterade. Likaså Sanofi, kanske inte lika känt, men likväl hur de har skapats på ungefär samma tidsperiod, dryga 100 år sedan de här bolagen kom. Drar man ner på takten nu? Ja, den frågan väcks ju nu i och med att vi får den första riktigt stora transaktionen igen med Bristol Myers köp av Celgene på 74 miljarder dollar. Och, många har ju gått ut och gjort avbön, för investerarkollektiv har ju frågat de stora bolagen nu i samband med deras rapportsäsong på deras conference call. Kommer ni att göra stora affärer? Är ni intresserade av detta? Och majoriteten, nästan uteslutande, har sagt att nej, mindre bolt-ons och förvärv av bioteknikbolag med innovationer. Men några, tror jag, Novartis och någon till, har gått så långt och sagt att det är, liksom, det är disruptive att göra de här stora transaktionerna för vi tappar tempo. Vilket verkar bli mer en gängs uppfattning. Vad tänker du när du ser de här dragningarna? Jag tänker att den viktigaste anledningen till varför de känner sig manade ändå att göra förvärv, stora eller små, är ju för att deras forskningsorganisationer inte genererar tillräckligt intressanta nya läkemedel som ska kunna driva tillväxten långsiktigt. Men vilket dilemma. Och då förvärvar man så skapar man en kultur som inte är bra för forskningen. Det är lite ironiskt. Det kan man ju faktiskt konstatera att det blir. Och samtidigt så kanske det är när man, som vi pratade om Bolton, att man hittar ett specifikt projekt som man tror passar väldigt bra. Om man nu bygger en cancerportfölj så vill man ha just ett projekt som man kan bygga vidare på hitta synergier med, då kan det faktiskt vara något positivt. En viktig poäng kan också vara att Roche är fortfarande familjeägt i stor del genom Hoffmann och Roche. Och långsiktighet är ju säkert jätteviktigt också om man tittar på studier, vilka som har lyckats väl här. Medan Pfizer och Sanofi ägs mer av publika investerare. Ska vi tycka synd om Pharmacia som söks in i den här förvärvsfokuserade mekanismen och inte kan fokusera på sin forskning? Eller vara glada för att Astra står utanför? Det är väl sånt som liksom ställs på sin spets när det kommer publika bud för publika bolag. Då måste aktieägarna välja väg. Ska vi sälja till 30-40% premium eller ska vi kämpa emot? Ironin är att många av tittarna på det här programmet vill ju ha nästa. Man vill ju sätta pengarna på nästa utköpsobjekt. Men värt att reflektera alltså kring det större pusslet också. Ja. I det här. Och så ska vi reflektera lite över prislapparna. Till värderingen. Du har med dig en. Just det. Ja, men ett delsegment inom hälsovård är medicintekniska aktier och medtech. Och de har ju gått fantastiskt bra, både här i Sverige och Norden men också globalt de senaste åren. Och jag fick ögonen på en rapport som då visar hur värderingen kontra resten av marknaden ser ut tillbaka till 1977. Och här ser man då att premien har aldrig varit så här stor. Just nu är den 40% premium. På goda meriter kan man säkert säga, givet den innovation som har varit inom medicintekniska området. Men också så att det har varit en trygg hamn när fokus har varit på läkemedelspriser. Och folk har inte riktigt vetat om man vågar äga stora läkemedelsbolag. Den typen av risk är inte medicintekniska bolag exponerade för. Det är inte samma system kring reimbursement och subventionering.
Vad säger du om värderingarna och man flyger hit när? Man ska inte heller glömma bort att tillväxttakten inom den här sektorn har också varit väldigt mycket högre än vad den har varit för många av de andra delsektorerna. Så att jag håller med dig absolut att säga safe haven, men det finns kanske en anledning att betala upp ett högre pris för en högre tillväxt. Mm. Forskningen blir förhoppningsvis bättre också i takt med att den blir dyrare. Ska vi gå vidare till nästa graf som handlar lite om vilken typ av investerare som skapar den här? Ja, och samma rapport noterade då också att passiva produkter som ETF och indexfonder nu, de äger 17% av global medtech. Och det är upp från 4. Och då har vi dels haft ett flöde med pengar som har gått till den typen av produkter, men det är också fortfarande långt över vad den typen av produkter äger på börsen generellt, medan absolut avkastande fonder har ägt medtech ganska oförändrad under den här ganska långa perioden. Så att det är väl ett följa John-mönster just nu. Och jag håller med Sanna att det har varit mycket innovation här, vilket har borgat för en högre multipel. Men likväl, det är något att ha åtanke när man tänker på hur man konstruerar sin portfölj. Alltså det passiva flöden som glider in dit. Och det ska man... Som kan vända. De är ju där av en anledning. Indexdrivna. Så... Ja. Precis. Mm. Intressant. Vi har en till, inte riktigt flödesgraf, men en uppställning som visar var intresset, var försäljningen ska vara störst kommande år. Och går det hand i hand med forskningen? Om man tittar på den globala läkemedelsförsäljningen så uppgår den till knappt 700 miljarder dollar. Det är ju gigantiska tal. Men det enskilt största terapisegmentet är ju cancer. Och den utgör knappt 15% av den här försäljningen. Medan global försäljning växer med drygt 6% per år, så växer cancer nästan dubbelt så snabbt med drygt 12% per år. Och det här är ju delvis på grund av volymer. Fler människor drabbas av cancer. Men det är också för att vi har haft en enormt hög innovationstakt inom det här området. Med nya terapier som lanseras och som kan hjälpa oss att förbättra överlevnaden hos den här patientgruppen. Man blir ju nyfiken. Ska man som investerare söka sig dit då för att det händer mycket, eller blir det många att välja på? Så att säga? Ja, men det är ju en jättebra fråga. Och jag tror att man ska vara selektiv och man ska förstå höjden på innovation som respektive bolag ägnar sig åt. Mm. Men det är ju, tack vare den här innovationen så har vi ju kommit väldigt långt. Men vi ska ju inte vara nöjda. Vi kan ju komma ännu längre och vi kan göra ännu bättre. Och jag tror ett område som vi kommer att höra mer om framöver är bispecifika antikroppar. Det här låter ju jättekomplicerat, men om man backar bandet lite då, så antikroppar är ju naturens egna försvarsmolekyler. Och vi känner ju antikroppar som en typ av läkemedel sedan 20 år tillbaka ungefär. Vi behandlar ju cancer, men många andra sjukdomar också. Det är ju en väldigt stor läkemedelsklass och den växer väldigt snabbt. Och bispecifika antikroppar är ju en vidareutveckling kan vi säga, på modern antikroppsteknologi där man försöker optimera molekylen och kanske uppnå en ännu bättre effekt. Och där attraherar ganska stort intresse, bland annat av Roche som vi har pratat om idag, som traditionellt har varit duktiga på det här området. Men många mindre bolag också, som danska Genmab och svenska Alligator. Och så där. Det är ett brett område. Det är ganska många kliniska studier som pågår. Så att det ska bli spännande att följa det här segmentet. Mm. Då har du två grafer till. Du får nästan förklara den nästa. Ja, och det här då, det är ju anledningen till att vi har sett den här tydliga förbättringen i överlevnad hos patienter är ju för att jämfört då med 20 år sedan när vi egentligen bara hade kirurgi, strålning och cellgifter, så har vi en helt annan förståelse för hur avgörande tumörens egenskap är i sjukdomsförloppet och att vi därför måste anpassa behandlingen av individer beroende på hur deras tumöregenskaper ser ut. Vi blir alltså mer raffinerade. Vi blir mer raffinerade och mer individuella i vår behandling. Men det leder också tillbaka till din fråga. Det blir svårare någonstans att veta vem kommer vinna det här racet eftersom den delas ju in. Man kan nästan prata om orphan disease till slut. Att det blir många, många sjukdomar i en stor sjukdom. Och därför är det ju såklart viktigt att förstå innovationshöjden i de här nya projekten som kommer fram. Har du några tips på vägen när man väljer innan vi går in på den sista grafen? Ja, men bara en spaning på några av de senaste transaktionerna som har skett inom industrin. Så har ju de tre jag tänker på, Celgene, Bristol Myers Squibb, Glaxo, Tesaro och Eli Lilly och Loxo. De har alla tre varit inom cancer. Och de två mindre då, bolagen, Loxo Oncology och Tesaro, har båda
diagnostiska test, alltså companion diagnostics, som selekterar fram. Nu har jag pratat om personalized medicine i mer än 10 år, men det är nu det händer. Där man då kan hitta patienter som har en kanske bred heterogen form av cancer, men de har ett speciellt genuttryck eller mutation som gör att då vet man med större säkerhet att den här patienten kommer svara på den här behandlingen. Och då kan man från samhällets perspektiv eller betalarens perspektiv acceptera en högre prissättning på det läkemedlet, för man vet att det här kommer antagligen svara och ge en bra överlevnad. Och det intresserar ju också industrin då, för då vet man att om vi köper upp det här bolaget så kommer också försäkringsbolag och system runt om i världen att acceptera den här typen av mediciner när de kommer fram. Mm. Vi har en dagens sista graf. Inte vilken graf som helst. Nej. I specifik antikropp. Ja, vad är det för något? Ja, det var det som vi var lite inne på. Att det här är ju det som säger en vidareutveckling av antikroppsteknologin. Man förfinar dem, man optimerar de här molekylerna och kan på så sätt förhoppningsvis... Det är ungefär ett 70-tal sådana här molekyler som idag finns i klinisk utveckling. Mycket fortfarande i tidig fas då, men det man försöker visa då är ju att man ska få ännu bättre effekt och kunna hjälpa ännu fler patienter med den här typen av... av produkter. Och sen givetvis, vi måste vänta på klinisk data innan vi vet vilket bolag och vilken teknologi som är framgångsrik. Men bättre kunskap om tumörernas olika variationer och allt mer förfinade antikroppar för att bekämpa dem. Det blev ett väldigt förfinat program. Vi får tacka för att ni varit med. Imorgon är vi tillbaka. Då blir det lite globala aktier och lite verkstad. Missa inte det. Tack för idag. Tack.